varmt välkomna till podcasten Magiska godnattsagor. För er som är nya här så är det här en podd där vi berättar unika sagor som är skapade tillsammans med barns egna idéer. Jag heter Tobias och här bredvid mig är min bror Niklas. Hej på er allihopa. Det är så kul att ni lyssnar på oss. Och för er som undrar hur vi får till alla dessa sagorna så har vi faktiskt en väldigt speciell vän här i våran studio. Det är nämligen vår AI-kompis Aida. Hej, hej. Det är jag som hjälper till att skapa sagorna och ibland hittar jag på lite spännande fakta också. Och Niklas och Tobias, vad säger ni? Är ni redo för ett nytt magiskt äventyr ikväll? Det är vi verkligen. Och vad passar bättre än en spännande berättelse om att rädda solen? Ja, nu när det är mörkt och kallt ute också. Ja, men innan vi dyker in i sagan så har vi faktiskt en liten faktadel att bjuda på också. Det är något som vi gör varje avsnitt. Och idag så ska Aida lära oss om något riktigt häftigt och mystiskt ämne. Nämligen någonting som heter svarta hål. Just det. Och vet ni vad? Svarta hål påminner faktiskt lite om Niklas tvättmaskin. Min tvättmaskin? Hur menar du då? Jo, för den har också en mystisk förmåga att få saker att försvinna. Särskilt dina strumpor. Förra veckan försvann 3 par av dina favoritstrumpor och ingen vet var de tog vägen. Ja, det är faktiskt sant, Aida. Det där är väldigt mystiskt. Jag lägger ju in 2 strumpor i tvättmaskinen och så lyckas jag bara få ut en strumpa när tvätten är klar. Kanske finns det ett hemligt svart hål i din tvättmaskin. En portal till en annan dimension full med ensamma strumpor. Ja, så måste det faktiskt nästan vara. Men nu är jag faktiskt nyfiken på de där riktiga svarta hålen som finns uppe i rymden. Då ska jag berätta. Jag har förberett lite spännande fakta. Ska jag skriva ut den? Det får du gärna göra. Då så. Då kommer kvällens fakta om om svarta hål. Här kommer kvällens fakta om svarta hål. Svarta hål är som stora osynliga dammsugare i rymden. De drar till sig allt som kommer nära, till och med ljus. Det är därför vi inte kan se dem direkt, eftersom inget ljus kan komma ut från dem. Svarta hål bildas när jättestora stjärnor tar slut på bränsle och kollapsar under sin egen tyngd. Det är som om att en stjärna blir så tung att den kryper ihop till en pytteliten punkt. Denna punkt kallas för en singularitet och den har en enorm gravitation. Om du skulle komma nära ett svart hål skulle tid och rum börja bete sig väldigt konstigt. Tiden skulle gå långsammare för dig jämfört med någon som är långt borta. Ja, det låter som något ur en science fiction film, men det är faktiskt sant. Det finns supermassiva svarta hål i mitten av många galaxer, till och med i våran egen galax Vintergatan. Dessa svarta hål, de är miljontals eller till och med miljarder gånger tyngre än våran sol. De hjälper till att hålla ihop galaxen med sin starka gravitation. Även om svarta hål kan verka skrämmande så är de också coola och hjälper oss att förstå universum bättre. Forskare använder stora teleskop och rymdsonder för att studera dem. Vem vet? Kanske du en dag blir en astronom som upptäcker nya saker om svarta hål. Ja, vilken otroligt spännande fakta. Fortfarande lite svårt att förstå vad ett svart hål är för något, men lite lärde vi oss i alla fall. Tack så mycket, Aida. Vem vet? Kanske någon av er där ute blir en astronom en dag och upptäcker nya saker om svarta hål. Men nu undrar jag, har ni också mystiska tvättmaskiner hemma som mäter upp strumpor? Eller kanske andra saker som försvinner på ett mystiskt sätt? Skriv till oss på kommentarerna på Spotify och berätta. Ja, det skulle vara jätteroligt för att höra om era mystiska försvinnanden där hemma. Ja, antingen via Spotify eller på något annat sätt. Absolut, men nu är jag spänd på att höra kvällens saga. Vem är det som har önskat den, Naida? Ja, på tal om äventyr och upptäckter så har ett barn som heter Freja och kommer från Leksand önskat sig en saga. Hon har skickat in en röstmeddelande till oss och vi lyssnar väl på hennes önskan. Det gör vi. Det kommer här.
Hej magiska godnattsagor. Jag heter Freja och jag bor i Leksand. Och jag skulle vilja höra en saga om en tjej som heter Freja. Och hon ska gå på ett äventyr för att solen har tappat alla sina färger. Så hon måste leta upp alla färger. Hon behöver gå till Tyskland, Frankrike, Grekland och högst upp i Eiffeltornet. Så hittar hon en hemlig present som var riktigt cool. Hon samlar på sig alla färger och sen så åker hon upp i en rymdraket upp till himlen och lämnar färgerna uppe i solen. Tack magiska godnattsagor. Hoppas att ni väljer min idé. Era sagor är bäst. Hej då! Vilken fin idé, Freja. Jag har skrivit en saga till dig och alla andra lyssnare som heter Resan för att rädda solens ljus. Är ni redo? Den kommer här. Ja, vi är verkligen redo. Tack så mycket, Aida. Och nu till alla er där hemma. Luta er tillbaka, kanske kryp ner under täcket och gör er redo för en magisk resa. Nu när Tobias läser kvällens saga. Freja vaknade en morgon och tittade ut genom fönstret. Det var något som inte stämde. Solen var där, men den var inte gul och varm som vanligt. Istället så såg den blek och färglös ut. Som om någon hade tagit bort alla dess färger. Freja blev orolig. Vad hade hänt med solen? Hon visste att hon var tvungen att göra något. Freja bestämde sig för att gå på ett äventyr och att hjälpa solen att få tillbaka sina färger. Hon packade sin ryggsäck med det viktigaste. En vattenflaska, en liten karta och en burk med kex. Hon visste att det skulle bli en lång resa, men hon var redo. Hon började att gå mot sitt första mål, Tyskland. När Freja kom fram till Tyskland så träffade hon en vänlig målare som hette Herr Müller. Han höll på att måla ett stort landskap med gröna kullar och en blå himmel. Freja berättade om solen som hade tappat sina färger. Och Herr Müller nickade allvarligt. Jag tror att jag kan hjälpa dig, sa han. Och så gav han henne en pensel doppad i en vacker grön färg. Den här gröna färgen är precis vad solen behöver. Freja tackade Herr Müller och fortsatte sin resa till Frankrike. Resan till Frankrike var lång och Freja fick ta både tåg och buss för att komma fram. På vägen såg hon många vackra landskap, stora skogar, blomstrande ängar och pittoreska byar. Det fick henne att känna sig hoppfull. När hon till slut nådde sitt mål så hittade hon ett stort fält fyllt med solrosor. Blommorna sträckte sig mot den bleka solen och en gammal dam som hette Madame Flor stod mitt i fältet och plockade solrosor. Freja berättade om sitt uppdrag och Madame Flor log varmt. Solrosornas gula färg är precis vad solen behöver, sa hon. Och gav Freja en stor bukett med solrosor. Freja la dem försiktigt i sin ryggsäck och fortsatte sin resa. Nästa stopp var Grekland. Där Freja klättrade upp för en brant kulle för att komma till ett gammalt tempel. Hon såg ut över det vackra blå havet som gnistrade i solskenet trots att solen var blek. Vid templet träffade hon en ung pojke som hette Nikos som höll i en blå amfora. Den här färgen är havets gåva, sa Nikos och räckte över amforan till Freja. Ta med dig den till solen. Freja tackade Nikos och kände hur ryggsäcken blev tyngre, men hennes hjärta blev lättare. Hon hade snart alla färger som solen behövde. Efter att ha lämnat templet stannade Freja en stund vid havet. Hon doppade sina fötter i det svala vattnet och kände en våg av lugn.
Havets blå färg påminde henne om hur vacker jorden var och hur viktigt det var att få solen att skina igen. Hon vinkade till Nikos som stod vid stranden och så fortsatte hon sin resa. Det sista stoppet, det var högst upp i Eiffeltornet i Paris. Freja tog hissen upp till toppen och såg ut över staden. Hon kunde se hela Paris med sina vackra byggnader och floden Seine som slingrade sig genom staden. Där, vid räcket, stod det en liten flicka med ett paket i händerna. "Jag heter Amelie", sa flickan och log. "Det här paketet är till dig. Det innehåller alla regnbågens färger och jag tror att det kommer att hjälpa dig." Freja öppnade paketet och såg ett gnistrande ljus fyllt av alla möjliga färger. Rött, blått, grönt, gult och ännu fler. Amelie gav henne en kram och sa: "Lycka till Freja, jag vet att du kommer att klara det." Med alla färger i sin ryggsäck visste Freja att det var dags att ge sig av till solen. Hon gick till en rymdstation där en vänlig astronaut hjälpte henne in i en rymdraket. "Lycka till Freja", sa astronauten och startade raketen. Freja kände hur hon lyfte från jorden och for rakt upp mot himlen. Stjärnorna glittrade omkring henne och snart såg hon solen framför sig, blek och ledsen. Rymdfärden var både spännande och lite läskig. Freja tittade ut genom fönstret på rymdraketen och såg jorden bli mindre och mindre. Hon såg månen på avstånd och blinkande stjärnor som lyste upp den mörka rymden. När hon kom närmare solen så kunde hon känna dess värme, trots att den var blek. Hon visste att det inte fanns tid att förlora. Freja öppnade sin ryggsäck och tog fram alla färgerna. Med ett stort leende så började hon måla solen. Använda solrosernas gula, havets blå, kullarnas gröna och regnbågens alla färger. Hon penslade försiktigt varje färg på solens yta. Och med varje penseldrag blev solen starkare och starkare. Snart började solen stråla starkare och starkare. Och dess varma ljus spred sig över hela rymden. Freja såg hur färgerna dansade på solens yta och kände en enorm glädje i hjärtat. När Freja återvände till jorden så vinkade solen ner till henne och tackade henne för hjälpen. Alla på jorden tittade upp och log. Solen var tillbaka, strålande och full av färg. Freja landade säkert på rymdstationen där astronauten mötte henne med ett stort leende. "Du klarade det, Freja. Du har räddat solen", sa han stolt. Freja kände sig stolt och glad över att hon hade hjälpt solen att lysa igen. När hon gick ut från rymdstationen såg hon människor på gatorna som stannade upp och tittade mot himlen. Barn skrattade och pekade på solen. Fåglarna sjöng och blommorna vände sina huvuden mot det varma ljuset. Det var som om att hela världen hade vaknat igen. Freja gick hemåt med ett stort leende på läpparna. Hon visste att hon alltid skulle vara redo för nya äventyr, oavsett vad som hände. Och även om det hade varit ett svårt uppdrag så hade det varit värt varje steg. Hon kände att hon inte bara hade gett solen tillbaka dess färger, utan också gett världen glädje tillbaka. När Freja kom hem så berättade hon allt för sina föräldrar som lyssnade med stora öron. De kramade henne hårt och sa hur stolta de var. "Du är vår lilla hjälte, Freja", sa hennes mamma. Freja log och gick till sitt rum för att vila. Hon tittade ut genom fönstret en sista gång innan hon somnade och såg solen lysa klart på himlen. Och så slutade Frejas stora äventyr med solen. Men hon visste att hon alltid skulle vara redo för nya äventyr, oavsett vad som hände.
Wow, vilken fantastisk resa Freja fick göra för att rädda solens ljus. Jag älskade att få följa med när hon besökte så där många olika platser och fick hjälp av alla de där snälla människorna. Tänk att det till och med fanns en magisk present där, högst upp i Eiffeltornet. Ja, det var som om hela världen hjälpte henne på vägen. Och i slutändan så lyckades hon ge solens ljus tillbaka till alla. Och vilket äventyr. Ja, tack för din idé Freja. Och tack Aida för att du skrev sagan till oss. Det var mitt nöje. Jag hoppas ni alla där ute drömmer lika magiska drömmar som Freja gjorde i sagan. Ja, och med det så säger vi tack för ikväll. Vi hoppas att ni gillade både faktan om svarta hål och sagan om Frejas äventyr. Ja, tack till alla er som lyssnar och till er som skickar in era egna idéer. Ni gör varje kväll magisk för oss och för alla andra som lyssnar. Sov så gott, dröm om äventyr och glöm inte att titta upp på himlen ibland. Där ute finns det en hel värld av mysterier att upptäcka. God natt allihop och dröm sött om solens strålar och kanske till och med om svarta hål. God natt.